Nils Lofgren som är med i E Street Band. Han har spelat i 32 år ihop med Bros nu. Och han är ju från Värmland. Hans farfar emigrerade 1911 till Amerika. Och nu har vi utsett honom till årets svensk-amerikan. Så det är Vasorden av Amerika som utser årets svensk-amerikan. Och jag är ordförande i kommittén. Och det är någon svensk-amerikan som gjort en betydande insats. Varit duktig på sitt yrke och gör betydelse för Sverige och Amerika. Goda relationer och så här. Så att, och Nils var oerhört glad för denna utmärkelse. Han är mycket hedrad. Och Nils var där och detta hände alltså på Bruce Hotel här i Göteborg. Det var ju, villkoret var att det skulle ske här. För att, gjorde Bruce något framträdande här inne idag? Nej, det gjorde han inte. Han hade undanbett sig att han ville inte så att skälla uppmärksamheten ifrån Nils. Men han var med och jag talade lite med honom och så här. Och vad hade han för roll där inne? Satt han med och lyssnade? Eller? Han var privatperson. Han var privatperson? Ja, så han var med och hyllade Nils kan man säga här då. Och Nils, han hade en överraskning i beredskap. Han spelade dragspel. Ida sommarvisa hade han övat in. Enkom för detta evenemanget. Vi har fått veta att han var 5 år när han började spela dragspel. Och det höll han på med i 10 år och blev riktigt proffs på det. Men sen tog ju det över med gitarr och rock och så här va. Men nu tog han och spelade dragspel för oss också. Och han var helt överväldigad över denna uppståndelse. Och Bruce var på väldigt gott humör och med. Och hans fru och också. Så att, de sa ju också att det var ju väldigt speciellt för dem att få vara med om någonting sånt här. Det händer ju once in a lifetime med sånt här va?